Jag heter Joel Bryde, jag jobbar som systemutvecklare på SMHI och jobbar med allt från backend till frontend, huvudsakligen med applikationer som på något sätt rör webben. En dag för mig har ganska många olika uppgifter oftast, för vi har många projekt och många järn i elden samtidigt. Så en vanlig dag kan innehålla allt från att rätta till någon design till att ändra någonting i en webbtjänst eller påbörja ett helt nytt projekt. Det är väldigt olika. De 3 senaste grejerna jag jobbat med är en tjänst som levererar blixtdata i realtid till kunder. En webbtjänst som levererar data för väghållning i princip. Och en mobilapp som ska gå hand i hand med den här webbtjänsten. Jag tror att om man jämför med andra företag och arbetsplatser så är vi i det här teamet i alla fall ganska få personer med ganska brett spektrum av uppgifter. Det är inte så att man sitter och jobbar på en funktion i hela teamet, utan man sitter och jobbar på kanske 3 olika projekt. Och variationen i arbetet, att hela tiden få göra någonting nytt, att testa nya saker och att lära sig nytt och utvecklas, tror jag är unikt. Det roligaste jag arbetar med som jag började på SMHI är mobilapplikationer som jag inte trodde att jag skulle jobba med. Inget som jag har någon erfarenhet inom, och vi hade väldigt begränsad erfarenhet inom teamet för det också. Men vi lärde oss tillsammans och det blev ett lyckat projekt. Det bästa var ju att som team få välja helt och hållet vilka tekniker vi skulle använda och att det var nytt för alla och att alla lärde sig tillsammans. Vi kom verkligen ihop som ett team liksom och löste en stor uppgift på väldigt begränsad tid.